Fantastisk, magisk, spännande. Batu Batu, superfågel. Det här är historien om Batu Batu, den magiska fågeln som kom till jorden från yttre rymden och mötte svafolket, som var en massa visiga gäss som inte kunde låta bli att göra tokiga saker, lite grann som du och jag. Batu tycker att det är roligt på jorden och visslar på sina vänner. De hör hans kallelse och kommer flygande. Svaunaut-hjältarna paraderar genom gatorna och alla svar hurrar. Batu Batu finns på två olika kassetter med 8 avsnitt på varje kassett. Svensk berättare är Ulf Elving. Lita på att farbror Sva blandar sig i leken. På väg hem från skolan möter Svabarnen några främlingar som frågar om vägen. De förstår inte heller främmande språk. Så pojken hämtar en polissva som förstår ännu mindre. Wow, Tonton, vilken bil! Farbror verkar lycklig. Men han kör inte fort nog för de andra helgfirarna. Om. Och det sårar farbrors stolthet. Så han sätter dem på plats igen. Det var Tonton det där. Men han är som ett rött skynke för tjuren. Det var en dum plats att ställa lampan på. Och nu har de tänt på alla grannarnas tält. Elden är lös! Larmet går. Tack och lov att vattenfåglarna är beredda. De behöver mer vatten än så. Följ med superfåglarna när de hjälper svafolket till rätta. Du kanske också kan lära dig något.